Och välkomna till ett nytt avsnitt av Dolda utrymmen. Idag befinner vi oss i Orlunda, som är en kyrka som är helt unik för Östergötland. Och en vanlig kyrka är ofta en långhuskyrka, som vi kan se en bild här på. Men Orlunda kyrka är en central kyrka, vilket inte betyder att den är centralt placerad, utan snarare att kyrkan är fyrkantig eller rund i sin form, som en kvadrat kan den se ut, och tornet är ofta placerat i mitten. Och nu ska vi titta på hur kyrkan ser ut. Här finns lite kvarlever i boden ifrån innan faktiskt den gamla kyrkan. De här stenarna som ni ser här kommer från en gammal så kallad Eskilstuna-kista. Och det var så här att det blev populärt att börja, de fina använde Eskilstuna-kister ovanpå sina gravar. Så det var alltså inte så att man la kroppen i kistan, utan man hade en vanlig grav och så ställde man kistan ovanpå. Och det var sidor och ett lock, och ibland var det också gavlar som var bågformade. Jag vet inte exakt hur den här har sett ut. Det finns ju inget som är bågformat i alla fall. Och ni kan ju se här att den är mönstrad. Nu är mönstret lite svårt att se, men det är antagligen gott som bågar. Det kan ha varit något djur på, var vanligt. Och sen så skrev man med runor på sidorna. Och då stod det ungefär samma saker som de gjorde på gamla runstenar, att här vilar Peter, son av Johan, till exempel. De här är från cirka år 1000. Och jag vet faktiskt inte så mycket mer om dem. Jag kunde inte hitta någon direkt information om dem, förutom att man hittar de här antingen när man rev kyrkan eller strax senare vid en utgrävning. Och de står som sagt var här i en bod bredvid kyrkan, om man vill beskåda dem. Ja, som ni ser här på Orlunda kyrka så är det en helt annan fasad än de andra kyrkorna, förutom formen. Alla andra kyrkor är vitkalkade, medan den här istället har en stenfärgad fasad. Ni kan också se att det är mer utsmyckning över porten, och hela framsidan har en speciell form med stora fönster och även torn på sidorna som innehåller trappor upp till läktaren som vi kommer besöka senare. Kyrkan är byggd på 1880-talet, och nu när vi kommer in så kommer ni se att den har en lite modernare touch än många av våra andra kyrkor. Så välkommen in i Orlunda kyrka. Nu befinner vi oss precis framför porten i kyrkan. Och i våra andra kyrkor så finns ett vapenhus som är den nedersta våningen i tornet. Men då tornet är placerat i mitten av kyrkan i Orlunda, så är det här bara som en helt vanlig liten entré. Men nu ska vi fortsätta in i kyrkorummet. Och som ni kanske ser här, så har det här kyrkorummet en annan färgsättning än många av andra kyrkor. Väggarna är gula, och om vi tittar upp i taket så har de barn, precis som jag har hört, men här är de väldigt färgglada. Ni kan också se att här har vi pelare som bär upp läktaren. De här är träfärgade. Istället är målade i en träfärg är de. Och ni kan också se att det är små sköldar här uppe, vilket gör att kyrkorummet lite påminner om en riddarsal. Ni kan även se, om vi backar lite här, så är det fyra pelare som håller upp
valven. Och här på kanten av pelarna så ser ni att det är små trianglar. Kyrkorummet har från början varit större än vad det är nu. På den här sidan så är det byggt en vägg och där bakom finns ett litet samlingsrum som används till gudstjänster på vintern. Det finns även ett pentehym. På den här sidan så är det förvaringsutrymmen, sakristia, toalett och ett rum för elskåp. Bänkarna är också väldigt dekorativa här i kyrkan. Och de har samma färgsättning som det är i resten av kyrkan. Altartavlan här i Olunda är inte en vanlig traditionell stor som till exempel vi har i Västra Stenby och Varv. Och det är heller inte ett skåp som vi har i Fivelsta, utan här är det istället en textil. Och nu kanske ni uppfattar att vi har något annat i Olunda kyrka som vi inte har i våra andra kyrkor. Nämligen glasmålningar. Här kan vi se de fyra evangelisterna. Matteus, Markus, Lukas och Johannes. Nu befinner vi oss i predikstolen. Den är också målad, ekfärgad, precis som resten av trät i kyrkan. Och den här predikstolen byggdes, införskaffades till när kyrkan var nybyggd. Men på 1950-talet så tog man bort den och satte in en annan. Men 1988-89 så satte man tillbaka den här igen. Och det är inget fel på den, så jag förstår att man gjorde det. En detalj som ni kanske lagt märke till är att på den här pedestalen sitter ett tyg som faktiskt matchar antipendiet som sitter på altaret där borta. Det är nämligen så att vi har ett tyg för varje antipendie som vi kan byta. Här i Olunda har vi också en speciell dopfunt. Det är en dopgubbe som håller upp dopfunten som är i trä och den är från 1600-talet. Man kan ta bort skålen som man har vattnet i. Nu befinner vi oss inne i sakristian och här finns bevarat en dörr ifrån den gamla kyrkan. Den gamla kyrkan var från 1100-talet, men jag vet inte om dörren är lika gammal. Men den togs bort när kyrkan revs på 1880-talet, men bevarades sen här efter att den hade hittats. Nu befinner vi oss på en av läktarna här i Olunda kyrka. Och här kan man verkligen prata om läktare. De är rejäla, breda, har mycket ljus och flera stycken bänkar. Uppe på läktaren här så finns det faktiskt ett dolt utrymme. Nu är det här ett förråd. Men här förvarar vi bland annat för tre vise männens kameler. Ni kan se gamla nattvardsvinsflaskor. Nu för tiden använder vi portvin. Men förr i tiden så hade man flaskor som såg så här. Och senast innan vi hade portvin så använde vi Madeira Fine. Det står en sån flaska här också. Även fast det bara är förråd så måste jag säga att det har ett väldigt vackert fönster här. Och här finns också trodalej, men originalritningarna till Olunda kyrka. Nu kan vi inte ta ut och titta på dem. Vi har kollat en gång förut hur det ser ut inuti och ritningen är jättestor. Jag tror inte det är en skala 1-1, men nära på.
befinner vi oss på orgelläktaren. Det här kantorn eller musiken sitter och spelar orgel. Men det går också att gå in i den här orgeln. Det här ska vi testa nu. Det är mörkt här inne, men det fanns lampor. Vi får se om vår kameraman tar sig in här. Här kan ni se en del av piporna. Ni kan se vi har dem i metall här, och så har vi några i trä här, och sen här bakom, nu tänker jag inte försöka klättra upp här för då kanske jag sönder något. Men så finns det fler i både trä och metall. Här så kan ni nu se ovansidan på flera valven. Och ni kan också se gavlarna. Här så inifrån så ser de A-formade ut. Utifrån så är de lite mer välvda, men de har en A-form där också. Och ni kan se, ni har 1, 2, 3, 4 gavlar ni ser härifrån. Ni kan också se att kyrkan är rejält uppstagad med stora stag upp mot mitten och även ut till gavlarna. Vi fortsätter nu vår resa uppåt. Tyvärr så är det en väldigt varm dag, så vi får se hur svettiga vi blir idag. Nu befinner vi oss uppe vid klockorna. Vi har storklockan och vi har lillklockan. De är båda överflyttade från den gamla kyrkan. Storklockan är från sent 1600-tal och lillklockan är från 1700-talet. Vi ska se om vi kan filma ut över taket, för det är koppartak här och det är väldigt dekorerat. Men så ser vi att solen ligger på här. Ja, det var en rejäl klättring och varmt. Men nu har ni även fått se hur ett centralt placerat torn ser ut. Det var allt ifrån Orlunda kyrka. Jag hoppas ni har haft en trevlig upplevelse. Och vi är nu färdiga med alla avsnitt ifrån Aska församlingsdelen av Borensbergs pastorat. Så alla 5 kyrkor i Aska församling kan ni nu se filmer om. Vi kommer så småningom nu fortsätta ut i resten av pastoratet, för vi har 11 kyrkor. Så vi hoppas vi ser er då också.